Hej allesammans, på rekordfart ska vi idag tillsammans bygga den perfekta prisvärda necessären. Vi har märken som NYX, Maybelline, L'Oreal och Garnier. Och jag hoppas att ni är taggade. Alla de här produkterna finns hos Lyko, så glöm inte bort att kika in dem. Men nu kör vi helt enkelt i rekordfart från början till slutet på din sminkrutin. Allt du behöver, prisvärd edition. Let's go! Alla bra sminkrutiner börjar med bra hudvårdsprepp. Jag älskar Garniers produkter och jag älskar L'Oreal Paris produkter. Jag börjar med en sheetmask från Garnier som är helt otrolig. Sen kör jag Revitalift serumet och Revitalift Eye serumet som både plumpar och återfuktar på djupet. Och avslutar hudvårdspreppet såklart med ett solskydd från Garnier som är helt otroligt. Det är deras vitamin C Daily UV. Helt tunt på huden och väldigt enkelt att använda. En utav marknadens bästa brow gels är definitivt brow glue ifrån NYX. Får brynen att sitta på plats hela dagen oavsett vilken form du vill ha. It's a crime not to prime och Plump Right Back ifrån NYX är en så härlig primer som får sminket att hålla hela dagen. Lite klibbig men återfuktande och sitter så fint under alla foundation, skin tints och så vidare. En av mina mest älskade skin tints är den här ifrån Maybelline. Den är tunn på huden, sitter fint hela dagen. Den har lyster men inte för mycket lyster. Och det gör att den funkar för de allra flesta. Den har en lätt till medium täckande som är lite uppbyggnadsbar, vilket jag tycker är så härligt. En av mina mest älskade concealers är NYX Bare With Me Concealer Serum. Jag har den i färgen vanilla och den är helt otrolig. Hög täckning som aldrig känns kakig och sitter fint hela dagen. NYX Professional Makeup har släppt min favorit eyeliner, Epic Ink Liner, i flera färger. Och det finns nu fantastiskt djupa, fina, bruna nyanser som jag tror att ni alla kommer tycka om. En bra mascara om man inte vet var man ska börja är definitivt Sky High från Maybelline. Väldigt fin separerande längd, den finns i svart, den finns i färger, den finns i vattenfast. Här är något för alla, jag använder den vanliga. Vill man ha bra ögonskuggor så har NYX Professional Makeup flera stycken varianter som är helt otroliga. Lätta att jobba med, fina på huden och otroliga nyanser. Ifrån Ultimate Paradise Shock så tar jag lite av den här skimriga och lägger på locken så att det händer lite mer. Otroliga ögonskuggor. Om ni vill ha bra prisvärda bronzers och blushers kan jag varmt rekommendera de nya Buttermelt Bronzer och Blush ifrån NYX Professional Makeup. De är helt otroliga. Lätta att jobba med, superpigmenterade och i en jättefin förpackning. Avsluta alltid alla sminkningar med en bra setting spray. NYX Professional Makeup Matte Finish är så trevlig. Få sminket att hålla hela dagen trots att du svettas och på din halsduk en mössa. Den funkar så himla bra. Det finns tre läppprodukter jag tycker man ska ha: en läpppenna, ett läppstift, ett läppglans. Min rekommendation på läpparna är Line Loud från NYX Professional Makeup. Mitt tips för läppstift är definitivt Glow Paradise från L'Oreal Paris. Och ett av världens bästa läppglans är definitivt Lifter Gloss från Maybelline. Och så här blir den färdiga looken. Så här bygger ni alltså en prisvärd necessär med massor av goda produkter från L'Oreal, Maybelline, NYX, Garnier. Och jag hoppas att ni är lika taggade som jag är. Alla produkter finns hos Lyko, så glöm inte bort att kika in dem där.